Hej! Hej, hej! Jag hade ju saknat riket. Ja, det hade du gjort. Jag var ju letade efter det där jag i riket. Ja, du var det. Ja. Hej du. Inte mer du ska filma. Tack så mycket. Tack så du har. Tack så mycket. Tack så du har för den laga kärran. Det håller än. Gör det. Det där hjulet du satte dit. Det hänger med. Ja, det hänger med. Ja. Tack så du har för allt du har hjälpt mig när jag hade opererat höften. Då kom du och in med varorna till mig. Ja. Många gånger då. Ja, men det hör ju till. Ja, men det är... Tack så du har. Det var bara ett helt nöje för mig hela tiden. Hade jag bara tänkt mig för så kunde jag ju köpt blommor, för vi var i Aneby igår. Ja, men det. Ja, och sen hade jag också i trädgården. Jag tänkte när det hade rådjur att jag skulle ta till vår natt. Du får en byte lyfta i alla fall. Ja, ja. Det var sju stycken också som vi hade tagit. Jaha. Det är för 1000. Så, då ska vi se om vi har någonting som vi kan... Jaha. Jag ska se, jag har inte fått någon mjölk än, så vi får se om det räcker till dig, Greta. Ja, så när vi stannade tillbaka. Hur många? Jag sa 3. Det var precis till då. Ja. Grädde? Jag ska ha en yoghurtfin med. Ja, jag ska ha 2 tredje lite grädde. Och en yoghurt. Så? Ja, ja. Mm. Och så ett hekt och gäst. Tack du. Det var en väldigt lång nota idag. Det är bra. Ja. Det brukar du ju ha. Ja. Fläskrullad en bit. Mm. Det var så? Ja, det gör det. Alltså du är med och filmar. Men det är väl inte ljudfilm? Förlåt? Det är väl inte ljudfilm? Nej då. Det blir en sån där stumfilm som vi hade förr. Det blir inte bara fotografi. Man kan komponera det kanske. Det var ju inte så roligt att filma. Men... Så. Leverpastej där bak. Ja, det blir en ny Åsa-Nisse-film nu. Jo då, det blir bra. Det tror du? Ja. Är jag Eulalia då? eller vad heter det? Klabbarmans fru, vad heter hon? Ja, var det nog hon heter. Nu har jag glömt det, jag vet inte hur det är annars. Tilda, vad sa du? Vad heter Tilda eller? Nej. Eulalia? Nej, Klabbarmans. Klabbarmans, hon heter... Ja, vad heter hon? Så? Lantkarv, om du har. Så du är med hela sträckan idag? Så det är någonting? Ja. Är det... Ja, det är det. Ja, då ser jag en bit. Så? Ja. Thank you.
Ja, så var det, jag hörde det. Nej, det var väl 1000 grader i dem. Kan du säga om du har det där? Det tycker jag. Ja. Så. Akta nu, Rolf. Hildestad, får jag lägga om mig? Ja. Det är många, du vet, tänk för när jag började. Då gick det åt ungefär, jag hade med mig kanske 20 liter mjölk. Jaha. Och nu är det... Nu, vilket år började du köra här? 1965. Men, ja, men då körde du inte hit fram. Jo. Nej, stopp. Jag handlade åt Görans livs. Va? Nej, jag handlade åt Rolands livs. Ja, Roland, men det var senare. Det, han körde. Det var på 70-talet, va? Rolands livs körde. Så den kunde jag inte handla, för jag jobbade... Ja, Roland körde samtidigt som då? Ja, han körde samtidigt. Jag hade ja, men han stannade här. Jaha. Så den handlade jag åt då. En gång var jag ute och handlade Roland. Jag tror det var när du hade semester. Ja, men handlade du inte åt mig med fiskbil? Jo, fisk. Bara fisk. Jo, hade fisk. Hade bara fisk då? Ja, du hade bara fisk då? Ja, det hade han. Fisk, han övertog att äta fiskbilen, ja, det minns jag. Jo, det har jag för mig sedan. För jag har nog kört hela vägen. Det var en jävla telefon. Hur många liter mjölk har du tagit nu då när det är normalt? Idag? Ja, en normal dag. Ja, vi ska se. En sån här dag går det åt ungefär... Ja, nu har vi fick lite plats här. Det är 440, det är 50, 56 liter röd mjölk. Och sen ungefär lika mycket grön mjölk. Och sen har du då lättmjölk, 10 liter. Nej, ja. Så mycket ja. Väl, det. Ja, det har jag. Jag har handlat väldigt mycket idag. Ja, för mig blir det ungefär gör som du brukar göra. Varsågod. Snacka nu. Timma det lite. Ja, jag är rädd. Nej, ja, men jag menar när du ska gå plocka lite till. Lite, ja, då blir det inget kvar då. Det gör väl alla. Plocka fram eller? Ja. Det är det nog. Den nästa. Ja, jo, det är det. Då tar vi biten, jag tror du. Då tar jag den för att giva lite smidigt. Tack så du har du. Ja. Är det så du behöver hjälp någon gång kan du ringa? Vad sa du? Är det så du behöver hjälp någon gång kan du ringa? Ja, jag kör åt dig samma. Nej, nej. Nu kommer gubben och tittar in här med. Ja. Du, Göran, vill du ta en paket yoghurt? Alltså, jag har inte jag tar gärna två. Jag har inte, nej, det räcker med en, men jag har faktiskt inte som är så hemskt mycket i landet. Men nej. Jag har ju sådana här månadsmönster med så. Så blir det lite mer. Nu. Kom du, Stig. Hej då. Hej på dig. Hej på dig. Tack så mycket för de fina blommorna jag fick. Och present och grejer, tack så mycket. Salt hittade jag visst inte, så det tror jag visst inget. Ja, har du ja det är smidigt med salt. Jo då. Det är smidigt. Nu får vi rulla iväg. Nu kan ni gå hem. Nu får vi gå hem. Kör inte välte nu, Greta. Nej. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Nej, det är inte ledsamt. Tack så mycket.
Så. Han har 11,90, det är billigt. Jag tycker du om sådana där nötter? Mycket nötter i den där. Ja, men jag... Har du tål det? Det var en snabb bit och en vanligt, vill du ha det? Nej, då. Jag köpte fel förra gången och jag har inte sagt någonting, men... Så. Nej, jag har med sättet. Hur mycket prinskavar så då? Jag har 12. Ja, har du, så du blir över, kan vi la frysa in några? Ja. För resten då? Kan du göra. Så du blir omät? Ja, jag menar det. Det är riktigt. Pontus där vill ha lite också. Ja. Kan du se ledsen ut idag? Ja, jag tror det. Va? Jag tror det. Har du nu varit ute med Pontus igen? Nej, det var inte det. Jag började jobba halvklart. Det är så? Ja, men det gör vi alla, du vet. Så det är ingenting. Det är ju Rolf med, han jobbar du vet från morgon. Där på mamma. På morgon, tidigt. Och sena kväll. Jo, men han är ju bonde också. Du menar, de är mer uthålliga? Ja, det är lika tråkigt som det här. Efter år. Ja. Ja, alltså, med åren, ja. Och så kan det vara. Nej, det är så att man tränar någonting. Ja. Ja. Ja, just det. Men jag sa det, den kan ju komma tillbaka. Ja, det är du, det tror jag inte här. Det är filmen, nu tycker jag att det är på att filma. Så? Ja, då kan vi inte äta så mycket hemma, eller? Diskborstar du? Det här det köper jag faktiskt på Lantmännen då. Varför det? Ja, det finns inget så bra som på Lantmännen. Det får du själv göra sen. Nej, har du ingen? Det räcker hela livet. Det köpte jag när vi flyttade ihop och sen har jag inte köpt dem. Jaså? Sen har du inte behövt va? Nej. Ta två och betala på en. Två veckor. Ja. Nej, de håller evigt. De har på den här. Så. Skulle du ha kakorn också va? Mm. Karameller? Har du inga fått här bor du på oss idag? Ja. Det är bara det vi fyller upp. Ja, där är det. Ja, tack. Det är halvår kvar. Va? Det är halvår kvar. Är det halvår kvar? Ja, du behöver inte spara till den så du kan äta upp den innan. Du vet inte vad du är. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. 1, 4, 5, 6, 7. Nu kommer du att testa det här då. Hur känns det då när du inte får åka nästa vecka? Ja, nästa vecka känns inte, men den här veckan har varit den bästa veckan i mitt liv. Ja, alla tanter. Ja, så att... Jag kan tänka mig. För gamla vecka är ju svårt då. Nej. Ja, det är svårt liksom. Ja, du vet, det har varit... Många avskeden som många som säger som så att ta betalt fort innan jag bara gråta. Ja, ja. Och sen hinner inte man säger det så gråter de. Ja. Så att, ja, ja, det är inte lätt att få här då. Nej, det är du, det är svårt. Ja. Nej, det har varit... Svårt var när den började, för det kunde man inte nu när den väl satt. Ja, då är det svårt i alla fall. Det är som att skiljas lite grann i alla fall från... Åh, det är klart. Men samtidigt så finns det ju något annat i livet också än att bara arbeta. Ja, och sen är det ju så här hos... Som Inger sa, det är bättre att få sluta nu och kunna ta så här än och... Än när jag ska hämta dig ut med vägen. Mm, precis. Så. Men så ska det inte vara. Nej, det håller jag med. Har du känt av det där mer sen? Nej, inte det minsta. Det, jag har ont här uppe, det har jag, men jag har aldrig gått ut. Ja, nej, ja, du blir... Jag vill ha en fläskokräm. Då, han har ju fin prästost. Kan du ta någon bit? Är det redig smak? En redig sorten ska det vara? Ja, det är
stark. Ja. Och det starkaste du har, annars kvittar det. Två. Vill du ha den? Eller vill du ha den röda? Nej, ja, det är den vanliga. Ja, den vanliga. Sen har jag tyckan. Jaha. Jobb utan dem. Ja. Kasper, du gör ju ont hänsiktigt så du ligger på att köpa. Ja, det är det ju. Ja, det är ju ingen idé att bära helt. Du fluttar lite på armen. Du? Det ser där bra ut. Ja, det ser bra ut. Ja, det Skit där man så står, då så att du inte kan läsa. Då har du ändå rabatterat, tror jag, en massa. Tack så bra. Jag ska ha också. Jag ska ha den. Ska du få ut 100 kronor istället? Ja, just det. Det får jag göra det. Det är det var till de blommorna. Det var till.